Sverige har tagit ett väldigt stort ansvar och fortsätter att ta ett stort ansvar för den svåra flyktingsituation som vi befinner oss i. Jag skulle önska att vi skulle ge de här människorna en bättre trygghet. Dels att vi har haft det här invandrarakademin i så många år och utvecklat en kompetens där. Det som vi på Arbetsförmedlingen har gjort senaste året och sen nu helt senaste halvåret är att vi har en rad snabbspår för akademikeryrken. Så har vi också arbetat för och lyft behovet av att UHR som myndighet får mer medel för att möjliggöra en effektiv och rättssäker och tydlig process när det kommer till valideringen av reell kompetens och utländska examen. Nu måste vi också se till att de som har kommit hit och får uppehållstillstånd också har en möjlighet att etablera sig både i det svenska samhället och på den svenska arbetsmarknaden. Och Sverige har inte varit bra på att ta tillvara akademisk kompetens som kommer från andra länder. Gärna med lite fler personer med utlandsbakgrund i det här arbetet. Och sen validering, att utveckla metoder för bedömning helt enkelt av olika behörigheter. Andelen av de nyanlända som har eftergymnasial utbildning har ökat kraftigt. Från kanske 15% för 4-5 år sedan till 25% idag. Så att det här betyder också att vi måste justera i vår verktygslåda så att vi faktiskt har insatser som också matchar den här målgruppens behov. Vi ser att det behövs ett fortsatt arbete där, inte bara på UHR utan även på lärosätena. Men det är det som framförallt vi har fokuserat på i den här frågan. Det vill säga studieavgifterna, kompensera för det som finns och möjliggöra processen in integrationen genom validering. Vi behöver nu se till att vi blir bättre på det och då har universiteten och högskolan en väldigt viktig roll. Och regeringen gör också flera stora satsningar nu för att vi ska kunna göra det här på ett bra sätt.